Ja, men vi går vidare helt enkelt. Och så tänker jag att, att vi ska prata lite om en annan person som har varit mycket i media på senaste. Och det är ju såklart William Petzäll, allas vår favorit. Nej, sverigedemokrat. Nu ska jag inte göra några freudianska felsägningar. Han är väl inte sverigedemokrat längre? Han är ju inte sverigedemokrat längre, precis. Nej, ja. Det är lite det som är, ja, som är liksom knäckfrågan i allt det här. Petzäll har ju helt enkelt hoppat av, eller snarare blivit kickad från Sverigedemokraterna. Och det har varit många turer fram och tillbaka med det här. För det första, så det är ju många faktorer som spelar in det här. Dels är det hans missbruk. Han har ju missbrukat tabletter och alkohol. Och sen så var det också, när han väl blev kickad så blev han tydligen erbjuden något slags pengasumma för att lämna dem, enligt honom själv. Det visste inte jag. Ja, och han, de säger då, bland annat Erik Almqvist har ju påpekat... Nej, men vänta, eller, var det inte så att han krävde pengar för att... Precis, det är det, aha, som Erik Almqvist har sagt. Aha. Att han krävde dem på pengar för att... för att hoppa. Det finns alltid, det känns alltid som det finns två olika, precis, två versioner av myntet, när det gäller såna här konflikter. Det här har ju blivit, det här har ju blivit en stor grej inom Sverigedemokraterna. Det har ju blivit två olika läger liksom. De som tycker att Erik Almqvist måste chilla och liksom låta Petzäll vara i fred, och att det här är en så här lögnkampanj för att inte liksom förstöra deras anseende, och de som tycker att Petzäll är en pajas liksom. Jag såg något, någon skärmdump på en Facebook-status från någon, jag tror det var en tjänsteman eller någonting på riksdagen, för Sverigedemokraterna, som skrev, jag tror det var något sånt här: sveket är totalt, ditt jävla kräk, eller någonting sånt. Precis, och det här har blivit liksom en stor grej. Och nu säger ju Petzäll då att han faktiskt ska sitta kvar i riksdagen mandatperioden ut för att driva missbrukarfrågor. Så han menar ju alltså på att nu har han sett ljuset och han förstår vad det innebär att vara missbrukare, så nu vill han driva de frågorna, beroendefrågor heter det, i riksdagen. Så han tänker ju då sitta kvar. Frågan är, bör han sitta kvar? Ja, alltså det här är ju ett, liksom, det är ett högavlönat, ett väldigt högavlönat jobb. Ska han verkligen sitta kvar trots att han är invald på, ändå på Sverigedemokraternas mandat? Nej, jag tycker ju inte det. Jag tycker att man har ju ett mandat från väljarna. Det är kanske en viss skillnad om man har blivit inkryssad. Det tror jag inte han har blivit. Nej. Har han det? Nej, jag tror inte det. Så att vad man har sagt till väljarna är att jag representerar det här partiet och ni röstar på mig så får ni den här politiken. Och nu tycker vi att den här politiken är avskyvärd på många sätt, och en som han representerar en människosyn som vi känner oss främmande inför, och det är såklart väldigt skönt att oj, nu hoppar han av och kommer inte driva de här frågorna. Men rent principiellt så tycker jag ändå det är tydligt att man har gått till val för ett parti och sen så vill man lämna det, då lämnar man sin plats. Det tycker jag. Precis, faktiskt. För alltså, han säger ju så här att när folk frågar i olika intervjuer så har de frågat så här: ja, men ska du inte lämna din plats till förfogande då? Och då säger han så här: nej, men nu vill jag driva beroendefrågor, och det känns viktigt för mig. Och grejen är så här att, visst, det kanske, jag vet inte om man skulle beskriva det som beundransvärt, men om man nu skulle göra det så känns det ju ändå som att demokratin fungerar ju faktiskt så att bara för att man gör en bra grej så ska man ju inte sitta där, utan man sitter ju där invald på ett specifikt mandat, och han är inte invald på det mandatet längre. Eller han har valt att inte ha det mandatet. Exakt. Och då bör han ju faktiskt ställa sin plats till förfogande. Det tycker jag. Är det någon av er som vet vad han hade för ansvarsområden inom Sverigedemokraterna? Nej, jag har faktiskt ingen aning om det. Men gud, han har ju varit ute en del. Nej, okej, strunt samma. Nej, jag har faktiskt ingen. Men det finns ju, som du nämnde här, så finns det ju två sidor här. Dels den principiella, hur bör man göra för att liksom gå demokratiskt tillväga så att säga. Sen så finns det ju det här med att jag personligen, jag tycker definitivt att han ska sitta kvar. Bara för att så här, han kommer nu inte att driva de frågor som hans ersättare kommer göra, som är kanske just det, antagligen då. Men sen är ju du utilitarist också. Jag är utilitarist, absolut. Det vet vi ju sen tidigare program kanske. Jag vet inte om det har kommit fram att Lorentz främst tänker på konsekvenserna. Absolut. Jag har ju pluggat filosofi hela tiden. Jag älskar det där med konsekvenser liksom. Ja. Eller de bra konsekvenserna. Just det. Ja, jag kommer ihåg Lorentz och jag satt på någon tågresa någon gång, och vi pratade väldigt länge om fatalism, tror jag det var.
Ja, just det. Och det var, ja, det var en lång inte, tågresa. Inte fatalism, utan determinism. Determinism. Ja, determinism. Precis. Det var just, jag tror efter just den tågresan, jag tror att det kan ha varit ner till, COP 15. Efter detta så florerade det, eller det var, jag fick, det var någon som sa till mig att nya medlemmar, det var någon ny GU-tjej som var ganska ung och så här, som var lite så här, lite blyg, som var, liksom hade kommit till, jag tror, var det inte du? Nej, det kanske var Magda. Det var någon kompis till oss. Så han kom och sa, men Lorenz, är det han, den här kalla filosofen? Ja. Det är alldeles, ja. Oj. Du har gjort ett rykte. Skapat ett rykte. Ja, men det var inget kul, liksom. Det var inget kul att bli kallad för en kall filosof. Det är inte så jag vill, det är inte så jag vill att folk. Sen tycker jag, det finns ju som också två, en annan dimension av det, och det är ju att det, vi får ju ändå glädjas att Petzell har, oavsett riksdagen, har ändå har lämnat Sverigedemokraterna och har kommit på bättre tankar, och förhoppningsvis innebär att han också har lämnat de här åsikterna fast bakom. Fast han vill sig. Ju inte prata om huruvida, vad han tycker om invandringsfrågor. Nej, han, det vill han ju men inte jag tänker om. Också att det kanske är bättre att han inte pratar om det. Precis. Än att han pratar illa. Han hade ju illa. Ett roligt citat. Det var det här med att nu tar jag avstånd från ideologi och partipolitik. Ja, just det. Ja, det var ju jätteroligt. Ja. Och då kan man ju fråga sig varför man sitter i riksdagen. Det kan man göra. Om man gör det. Jag är utilitarist, så jag tycker att han ska. Men hur som helst, den här hela pengagrejen har ju varit att han hävdar att de liksom har, att han trodde att det var liksom kosher på något sätt att han skulle kunna få pengar av dem, och de säger att han krävde dem på pengar, 3 miljoner tror jag det var, något sånt där. Och William själv säger att han säger så här, hade jag velat tjäna pengar så hade jag kunnat skriva en bok och släppa massa dokument. Jag har varit med i partiet i 5 år och umgåtts med många i toppskiktet, så det är klart att man vet mycket. Men det kommer jag inte göra om inte partiet tvingar mig till det. Då kan man ju fråga vad det här tvånget skulle innebära. Det hade varit jätteroligt. Men lite som den här ofrivilliga monarken. Men sen så uteblev han ju från första när voteringen också. Och ja, nej. Vi får se vad som händer. Ja, precis. Alltså, jag tror ju absolut inte att han kommer sitta kvar hela mandatperioden. Han är 23 år, bor i Stockholm ensam, utan parti, utan vänner. Ja. Det känns ju ohållbart. Livet väntar och ju där ute. Han är missbrukare. Ja. Jag höll på att säga missfostret. Det var absolut inte det jag menade. Okej, det där tror jag vi klipper bort. Nej, det klippa bort. Det var bara att jag råkade. Det var inte ens fördjans. Varför behövde du ens säga det? Nej, det vet jag. Ja, det är samma taktik när du twittrar. Jag tar tillbaka det. Det blir så fördjansk fel twitt. Alltså. Fast när jag twittrar, då gör jag det. När jag liksom är det är affekt. Det är inte freudianskt. Ja, det var som när du twittrade idag, hahaha, när, ja, gud, när Niklas Svensson skrev att Biro hade förlorat jobbet. Det var jättetaskigt. Det var ganska taskigt. Det tog jag tillbaka. Ja. Man kan radera dem, men det gjorde jag inte, utan jag sa så här, jag tar tillbaka på grund av att det var taskigt liksom. Men det var bra gjort, tycker jag. Det var fint. Det var fint gjort. Ja.